så har vi det med. Granlund gör det bra till en början i alla fall. Och nu verkar Stig Svensson ha fått lite mer språk på maskineriet också. Nu får du passa dig, Granlund. Nu så finns det bara ett läge. Och så är Patrik ute och botaniserar innan första kurvan. Nu får han ligga i om han ska ha 7 poäng här. Han ligger oavsett resultat bra till för en finalkörning, men det är klart att det får gå lite fortare än vad det gör nu. Granlund, Svensson. Ja, det här kan bli intressant. Du går spela på här, Svensson. Johan, kommer du in framför en ande? Ja. Kramar i täten och för Svensson på bakom. Två och en ande. En hjälp på en tre.